januari 1528 så kröns Gustav Vasa till kung. Det här är inte Gustav Vasa utan det här är Kristian den andre. Han är dansk och kung. Och han hade intagit Sverige då i början på 1500-talet. Och i Sverige kallar man den här kungen för Kristian Tyrann. Du vet vad en tyrann är, va? Det är en hemsk. En tyrann plågar och dödar och är hemsk. Och alla är rädda för en tyrann. Så, Kristian Tyrann, Kristian den andra som han heter i Danmark. Han hade alltså makten över Sverige. Och han sitter på Stockholms slott och bjuder in hela Sveriges adel, de fina. Och så bjuder han på en jättestor fest. Vad folket inte vet är att när festen börjar så stänger han portarna till Stockholms slott. Och sen låter han döda dem. Ja. Han har soldater som han har gett order om att döda hela Sveriges adel. Men några lyckas fly. Här är en bild över Stockholm och Stockholms blodbad. Det röda du ser där ska symbolisera blodet som flöt efter alla döda adelsmän. En av dem som flyr är Gustav Vasa. Och han tar sig till Dalarna och allt det där är en lång historia. Det ska vi ju läsa om sen. Men han lyckas samla ihop en massa bönder och sen tar sig tillbaks till Stockholm. Och så slår han Kristian Tyrann, alltså besegrar Kristian Tyrann. Och efter det så får alltså väljs Gustav Vasa till kung av Sverige. Det gör han den 6 juni. Det är då man bestämmer att Gustav Vasa ska bli kung över Sverige. Men det är den 12 januari som han kröns till kung. Och det gör han 1528. Med Gustav Vasa så säger man att det är han som lägger grunden för nationalstaten Sverige. Han är den som blir en kung för hela Sverige. Han är också den som inför arvsordningen, alltså att det är hans son som ska bli kung efter honom. Man kommer inte att välja kungar längre utan man ärver sin kungatitel. Ja, så Gustav Vasa är en av de viktigaste kungar vi har och han kröns alltså idag den 12 januari. Det finns mycket intressant att lära om Gustav Vasa och hur det var på den tiden i Sverige, men detta handlade om hans kröning.